Ja, men hur läget som avspänner med Sampe och välkomna ska ni vara till en ny liten vidare idag. Idag har jag faktiskt tänkt att snacka om en grej och jag har bara tänkt att ha själva GTA gameplay i bakgrunden. Så jag kommer spela lite GTA och jag kommer snacka samtidigt. Så har ni kanske läst titeln och ja, SL-bussarna. Det är liksom Stockholms lokaltrafik, så jag tror det står för det. Jävlar, vänta, what the fuck, vad gör den här? Vänta, kan jag hoppa in där? Om jag kan det, då vore det skitnöjt. Den här är helt sprängd. Tja, Samuel. Eller är det? Ja, det är det. Skitsamma, som ni läst på titeln så står det att jag är lite arg på SL. Ja, SL, för som inte vet, det är Stockholms lokaltrafik. Jag tror det står för Stockholms... Ja, någonting med Stockholm i alla fall. Om ni bor i några andra städer, ja, som inte är Stockholm, så era bussar heter ju inte SL då. De heter väl något annat. Men skitsamma, för er som bor i Stockholm... Skitsamma, för er som bor i Stockholm så vet ni att bussarna heter SL. Och jag tänkte berätta några grejer varför jag inte gillar SL. Så jag tänkte börja med att snacka om en liten historia eller berättelse då, när jag och mina polare var ute på rasten. Vi hade varit på ICA någonting, tror jag. Vi cyklade och cyklade köpkvarter, vad heter. Yes, vi skulle bara åka tillbaka till skolan. Då, när vi gick i området där skolan ligger, så finns det en speciell buss där som åker där, som typ går ganska sällan. Och alla hade sina typ plånböcker på sig, alltså sina busskort. Och jag hade inte med min plånbok, så jag hade inte mitt busskort då, för min plånbok är i busskortet. Och jag hade plånboken i väskan som var uppe i skolan. Så jag gick bara ut och liksom, ja, för att ta en promenad liksom. Men alla andra hade busskort. Så skitsamma, vi ser att den här bussen kommer där. Vad är vi, kanske typ 150 meter från skolan. 100 meter, säg 100, vi är 100 meter från skolan typ. Och bussen kommer ju bara, men fan, vi hoppar på den. Det kan vara chill liksom så här. Och vi brukar typ alltid ta den. Och jag bara, men jag har inte mitt busskort. Jag bara, men jag ska åka 100 meter. Varför skulle han säga nej till det liksom? Och jag har mitt busskort där uppe. Så liksom, jag har ju busskort, det är bara att jag inte har mer. Och jag ska bara åka 100 meter. Ja, och jag har förut åkt, alltså väldigt många gånger har jag åkt liksom långa sträckor med bussar. Det har jag sagt, jag har glömt mitt busskort och sånt. Och jag har ju glömt mitt busskort, det är bara att jag har inte mer. Jag glömt det liksom. Och jag har lyckats göra det flera gånger. De bara, det är bara att gå på liksom, såhär. De är schyssta liksom. Typ där 20 minuter och sånt, så långt jag åkt. Och nu ska jag åka 100 meter och jag hade glömt mitt busskort i skolan. Jag bara, ja. Bussen kommer och vi ska gå på. Det är inga på bussen. Alla mina kompisar har busskort förutom jag. Och jag ska gå på och jag bara, ja, vi ska gå upp här en station. Jag kan åka på om jag hoppar på. Jag glömde mitt busskort i skolan. Och han bara, nej. Jag bara, vad fan, vadå? Varför inte? Skämtar du eller? Och han bara, nej, ser du skämta? Jag bara, alltså jag ska åka, det är typ en station, det är 100 meter typ. Alltså jag glömde mitt busskort i skolan liksom, varför får jag inte åka? Och han bara avbröt mig mitt i allt och bara, nej, ut, härifrån, nu! Jag bara, okej, okay. Såhär, varför? Jag förstår om man ska åka en lång sträcka och sådär, men alltså vi var fem grabbar tror jag. Fem killar i samma ålder, alla är liksom polare. Alla har busskort förutom en, vi ska åka en station till en skola. Är det inte ganska självklart att jag har ett busskort då? Tror han att jag har liksom plankat i hela mitt liv eller? Och lyckas med det? Det är väl ganska självklart att jag har ett busskort någonstans som jag har glömt. Om alla har det förutom jag, vi är samma ålder, vi är liksom kompisäng. Varför skulle inte jag ha busskort då? Jo, för att jag har glömt det. Men han trodde väl förmodligen att jag har levt på att inte ha något busskort. Jag har plankat hela tiden. Jag har ingen aning. Eller så gjorde det bara för jävlas. Jag har ingen aning. Jag tänkte bara, shit vad han måste ha ett tråkigt liv alltså. Och det gjorde mig så jävla irriterad. Alltså det tog liksom... Vi kom ju fram nästan lika snabbt till skolan som de som tog bussen gjorde. Alltså, för min kompis var schysst att gå med mig. Han hade busskort. Han bara, men jag kan gå med det då. För jag fick inte åka buss. Jag fick ju vara tvungen att gå. Det var inte det som gjorde mig arg. Alltså bara, det som gjorde mig arg, det var att jag fattade liksom inte... 100 meter ska vi åka. Det var inte långt alls. Jag förstår inte vad förlorar han på det liksom. Jag förstår en lång sträcka. Du ska åka långt. Du har ingen busskort. Ja, då kanske jag ska köpa en sms-biljett. Men alltså, en sms-biljett är så du tar, ja, ni vet vad det är. Man kan skicka en sms-biljett så har man det och visar upp så här telefonen. Det kostar ju fett mycket. Jag tänker inte göra det bara för att åka 100 meter liksom. Jag bara, jag har mitt busskort i skolan. Varför ska jag inte bara få åka en liten bit? Ja, han blev riktigt förbannad. Och mina kompisar bara typ garvar mest. Och jag tyckte bara, what the fuck liksom. Det var så jävla random, jag har typ aldrig varit med om liknande. Fan, har ni varit med om något liknande eller? Alltså, fan, kommentera det down below i kommentarsfältet. Så vet jag liksom. Det skulle jättegärna vara kul att bara läsa om ni har varit med om något liknande liksom. För det där för mig alltså, det var typ sorgligt att bara se hur tråkig människa det är alltså. Antingen vill han bara följa sitt jobb till 100% och bara följa alla regler så här. Och aldrig kan liksom vara lite schysst så här och bara, ja men han kan hoppa på. Liksom en grabb på 16 bast ska åka 100 meter och alla kompisar har busskort förutom han.
Och han säger att han har glömt det i skolan, vilket han har gjort. Liksom, vad fan, jag fattar inte grejen. En annan grej jag tänkte säga, det är att fan alltså, det är alltid så jävla viktigt att man ska ha bälte när man sitter i bilen och kör bil. Alltid se på säkerhetsbältet, hela tiden. Det är så jävla viktigt. Men, när man åker buss, alltså SL-buss eller bara vanlig buss, ingen bryr sig om bälte, ingen har på sig bälte typ. Det kanske är typ 1% av alla på hela bussen som har på sig bälte. Det är några pensionärer eller några små barn som har bälte på sig. Det jag inte fattar också, det är att ja, då bryr sig ingen. Då kan du bara, du kan liksom stå på eller vad som helst. Ingen bryr sig om du har bälte eller liksom inte. Eller alltså ingen bryr sig om du inte har bälte, menar jag liksom. Och sen alltså oftast, nästan varje dag får jag stå upp på bussen på vägen hem eller till skolan. Och det är liksom, om man krockar då, det måste väl vara alltså jävligt farligt. Om man står upp i en buss och den krockar. Det finns typ ingen lag på att du måste ha bälte i en buss. Eller det kanske finns, jag har ingen aning. Men det känns som att ingen bryr sig liksom. Ingen tänker på att det kan hända någonting liksom ifall du liksom krockar om du står upp i en buss. För det är alltså hela tiden att man får stå upp i en buss. Stå ihop. Att man får stå upp i en buss. Det händer liksom ja, med varje dag typ. Och bussar krockar ju rätt ofta. Eller det händer liksom ändå ibland. Då lär man ju vara mosad. Alltså man lär ju fan ramla ut genom fönstret eller bara flyga ut liksom. Man har hört att om man inte har bälte på sig när man sitter i bilen. Om man krockar, då flyger man ut genom fönstret. Ja, vad fan gör man ifall man står upp i en buss då? Då lär ju vara fan 10 gånger farligare alltså. Och jag fattar inte. Jag betalar inte. Mina föräldrar betalar ett busskort åt mig. Det är 1000 typ i halvåret eller om året. För att jag ska åka buss. Och sen får man inte en sittplats. Man får fucking stå upp i bussen hela tiden. Och det är så jävla jobbigt. Jag är motorväg typ hela tiden för det mesta. Och det är långa sträckor och bara stå upp hela tiden. Alltså det är så fucking jobbigt. Och det pejar man för. Det pejar man cash för. Jag tycker det bara är konstigt. Speciellt med den första gången jag sa att han inte släpper på mig. Också det med säkerhetsbälte. Alltså ingen har på. Alltså jag har aldrig på mig bälte. Ingen annan har ju typ det. Men alltså, om det händer någonting, det måste ju vara jävligt liksom. Nej men alltså skitsamma, det jag bara vill säga bara, jag tycker det är lite konstiga grejer där med SL alltså. Speciellt det där med att man inte får åka på bussen för att man ska åka 100 meter. Det är jävligt konstig grej. Så det har gått folk, hoppas ni gillar videon för den här gången. Och ja, glöm inte att tumma upp videon, gilla videon om ni tyckte den var bra, rolig, vad som helst. Glöm inte att kommentera om ni har varit med en liknande. Och prenumerera jättegärna på kanalen om ni är nya. Så får ni fortsätta TV dag och kväll, syns i nästa video. Peace!